programmet där Edvard af Sillén kommer intervjua Loreen. Vill ni ha mer av det här så är det bara att gå in på svt.se/melodifestivalen. Jag ska tacka för mig. Tack för att ni följt med oss i år. Nu lyssnar vi på Loreen, vår vinnare. Jag heter Gina Dirawi. Grattis, grattis, grattis Sverige. Vi gjorde det till slut. Can this moment last forever? Stop doing the things you do. Don't go, yeah. Every breath I take, I'm breathing you. Ja, det är inte ofta man får tillfälle att säga att rätt låt vann, men det här är utan tvekan ett sånt tillfälle. Stort grattis till Loreen och till Sverige som vid den här tiden om ett år står som arrangör för nästa Eurovision Song Contest. Alldeles strax får vi en intervju med vår segrande sångfågel. Alltså på en ex-eftersändning här. Med Edvard af Sillén som ska intervjua Loreen Talhaoui, Sveriges stolthet och vinnare. Kan jag passa på att... Vi väntar alltså på en eftersändning där min kollega Edvard af Sillén ska träffa vår vinnare, Sveriges stolthet, Loreen Talhaoui, för ett litet eftersnack. För er som missade informationen, för ni var så otroligt glada, så säger vi den igen. Loreen föddes i Västerås 1983 och har nu gett Sverige sin femte Eurovision-seger genom tiderna. Hon har alltså blivit historisk nu. Stort grattis även igen till Austjorden som dansade bakom Loreen, till koreografen Ambra Succi och till våra körsångerskor Monica Stark, Johanna Beibom och Britta Bergström.
till producenten bakom numret Christer Björkman och såklart låtskrivarna Peter Boström och Thomas Gesson. Vi fick alltså över 16 tolvor och i princip poäng av hela Europa förutom Italien. Alldeles strax så börjar alltså efter sändningen, så håll kvar. Vi väntar fortfarande på eftersändningen alltså, så stanna kvar. Edvard Afzelén kommer alltså intervjua Loreen Talhaoui, vår vinnare, och ställa några frågor. Även prata med Thomas Gesson och Peter Boström. Ja, det verkar ju som om tekniken inte riktigt är med oss, men ha lite mer tålamod. Vi väntar alltså fortfarande på en eftersändning med min kollega Edvard Afzelén som ska intervjua Loreen Talhaoui. Och här ser vi bilder från scenen. Väldigt skakig kamera som tar sig fram till Thomas Gessons långa svallande hår. Och Peter Boström som står väldigt lyckliga just nu, tror jag. Där har vi Loreen och där har vi Edvard. Och en väldigt glad Christer Björkman som har satt sina klor på trofén. Ja, nu går vi över till Edvard Afzelén som alltså ska prata med Loreen. Kära Sverige, välkomna tillbaka in i Crystal Hall Arena där publiken fortfarande jublar för Loreen. Det här har inte hänt sedan på 1900-talet. Välkomna in i det nya millenniet. Abba, Herrej, Carola, Charlotte Nilsson och nu Loreen Talhaoui, Sveriges nya vinnare. Grattis. Loreen, hur känns det just nu? Jag vet inte, det känns helt overkligt. Jag är så himla glad. Jag är glad för så himla mycket. Mitt team som jag jobbat med, jag älskar dem. Jag tror att det här hade inte blivit av om det inte vore för dem. Jag är glad. Låt oss se hela teamet bakom. Vi har Ask Jordan som dansade. Johanna Beibom, Monica Stark, Britta Bergström. Loreen, du fick poäng utav 41 av 42 länder. Du lyckades med din musik förena hela Europa. Vad är det med ditt nummer, tror du, som alla kunde ta till sig? Jag tror att det är någonstans, jag tror att de flesta connectar med det för att det de känner igen sig i det, tror jag, men ska vara helt ärlig. Det handlar inte bara om mig, utan det handlar om oss liksom. Att vi, jag tror att vi, de flesta av oss är trötta på attiraljer och vill någonstans kunna vara och bara vara utan att tänka så mycket. Och jag bär inte mycket smink, jag är barfota och liksom står själv. Liksom. Det är nakenhet i det. Jag tror att de flesta längtar efter eller kan connecta med just det. Det tror jag också. Och ditt nummer berättar ju en historia. Berätta vad den historien är. Och det är så många budskap i mitt nummer. Alltså
Dels är just det här med att vi är så otroligt vackra som människor i vår enkelhet. Liksom. Vi behöver inte massa grejer på oss. Det är det. Och alla rörelser går ju i slow motion och det är för att någonstans visa på att man måste ta det lite lugnt. Dina 3 minuter var fantastiska ikväll och allt vi har hört på nätet, folk hyllar dig. Vad har du att säga till de svenskar som tittar just nu? Det får du absolut göra. Vilken kamera av dem? Varsågod. Jag vet inte om jag ska prata engelska eller svenska. Jag får väl köra en svensk till Sverige. Sverige, tack för att ni tror på mig. Och tack för att ni finns. Jag älskar er. Det här är för er. Slutligen, hur kommer du att fira nu ikväll, Loreen? Oh, wow, jag vet inte. Jag som inte är en partybrutta. Liksom. Jag är väl illa tvungen att parta ändå. Då, ja, ikväll får vi tvinga dig att parta. Vi kommer dra dig ut. Älskling, fantastiskt jobbat ikväll. Grattis. Loreen, vår 5:e vinnare av Eurovision Song Contest 2012. Kan vi få fram, har vi Thomas, vi har Peter. Här har vi Sveriges låtskrivare, Thomas Kesson, Peter Boström. Peter som gör sin debut. Det här är ditt första låt i Eurovision Song Contest. Vilken jäkla debut. Ja, det går inte att toppa. Nu kommer frågan, hur känns det just nu, Thomas? Det känns väldigt bra faktiskt. Helt fantastiskt, galet, sjukt. Ni lyckades med er låt Förena Europa. Vad är nyckeln till en Eurovision-vinnare? Ja, vad är nyckeln? Det är väl att allt ska stämma på alla plan med låt och sådär underbar artist. Ja. Bre på nu! Ja. Ett jättegrattis. Alltså Christer Björkman också. Christer, vad har du i handen för någonting? Något jag har drömt om väldigt, väldigt länge. Christer, när andades du sist? Oj, det var länge sedan. Vi har varit helt chockade där uppe. För att vi har fått poäng. Och jag har suttit och sagt till Loreen, de här får vi aldrig poäng av. Och de här får vi heller aldrig poäng av. Det här börjar likna något bra. Det var helt galet. Så fantastiskt. Fantastiskt. Ska vi lämna över trofén till Loreen? Jag måste bara krama det. Alla vi här från Baku, Azerbaijan, tackar er för att ni tittade ikväll. Tack snälla för det här. Vilken otrolig kväll för Sverige. Ha en bra natt. Hej då Sverige. Grattis Loreen! Got some shocking discharge. Ny som barnmorska och helt ovetande.